Och jag heter Ritva Slotte och jag undervisar i finska och svenska. Och jag måste nog säga att det är studerande. Alltså det är så givande och det är så inspirerande att vara med dem. Och det är att när man ser att de är så ivriga och aktiva för att jag vill lära mig. Ja, det är någonting som jag orkar med. Ja, jag måste vara ganska tråkig. Jag måste säga studerande också här. För att, ja, no, kan, men också det att jag kan planera fritt de där lektionerna och kurserna och sådant. Men det att, okej, jag får fritt planera, men det är också det att studerandena, det att den kulturella mångfalden, alltså jag lär mig hela tiden själv också. Så det är inte bara det att jag undervisar, men det är att jag får också jättemycket från mina studerande.